Må bra dagen var den bästa i skolans historia. Smoothien var god. Jag kommer aldrig att glömma den här dagen. Jag tyckte bäst om fotbadet. Det var en mysig stund. Det roligaste var fotbadet. Idag var en underbar dag. Den var helt klart bäst. Jag tyckte att det var bäst i gympasalen för vi lekte en jätterolig lek. Lekarna var bäst. Det här borde vi göra varje år. Må bra dagen är näst bästa skoldagen. Jag är 5 av 5 på den här dagen. Jag har mått väldigt bra idag. En piano is my...